Jag ska beskriva i ord sambandet mellan A och B. Och då skriver jag svar direkt här. Då tittar vi vad har vi för samband mellan A och B. När A är 1 så är B 6. När A är 2 så är B 7. A är 4, så är B 9. Så vi ser att hela tiden så är B-värdet 5 mer än A-värdet. Så jag skriver så här: Att B är 5 större än A.